piacevo tutto Playtime Story. Con la panda team story. Leggi un po'. Tutto Playtime Story. Dicita tutto Playtime. Un video svia su what I'm finished. Fokus, vadå, det är exakt det jag gör. Jag fokuserar så mycket man kan göra. Okej? Fattar du det nu? För det är exakt. Jag gör ingenting. Well, nu blir det läskigt. Nu poppar pappan. Nu är pappan här. Tjena pappan. Pappan, jag vill inte zooma in på dig. Hej, ditt fina smile. Yes, smiley boy. Oh yeah, bra! It's you, Huggy-Wuggy. Huggy-Wuggy. It's you, Huggy-Wuggy. Ha, Huggy-Wuggy. Let's take a pic. Vilken bild, hörni. Alltså, det här är ju helt fantastiskt. Men gud, vart ska man då? Hörni, jag ska göra det här på två av den här videon. Folk har slutat upp till det börjar. Och hej då! Let's get it started in high!